Jag vet inte om man ska klaga på åar egentligen. Och ändå finns det åklagare. Frågan är dock om någon sådan i detta fall skulle kunna väcka åtal mot ån Ätran för skadegörelse. Problemet är väl att varken böter eller fängelse för Ätran är särskilt lämpliga och troligen inte övriga tänkbara eller otänkbara påföljder heller. För här står människan helt maktlös mot naturens krafter. Det regnar ofta här i Boråstrakten och sten och kanske även järn gör ju sig oftast bäst när det är lite blött. Så varför inte trotsa regnet och studera området i regnväder? Namnet Ätran sägs kunna betyda något som sväller och översvämmar. Och det gör ju ån onekligen. Och då äter det mesta, till och med sten. Se bara på de stora stenstolparna här till broräcket som Ätran har slukat. Kanske kryddade med lite småsten och grus. Här i Svenljunga finns det en del intressant. En kyrka och en före detta järnvägsstation till exempel. Med ett monument med dressin, växel och stoppbock. Även om växeln i detta utförande måste vara en av landets mest oanvändbara. Då stoppbocken står så nära att inte ens den lilla brandgula cykeldressinen här får plats mellan denna och växeltungorna. Brandgul är dressinen för att den ska synas i spåret. Normalspåret i detta fall. Järnvägen, det var Kintsbanan som existerade som järnväg mellan 1885 och början av 1903. En järnväg från Svenljunga via Sexstrega och Hillared till Borås. En knappt 4 mil lång sträcka som då kom att få ett kortvarigt liv då den konkurrerades ut av Borås-Alvesta järnväg som kom att köpa upp banan och lägga ner denna. Och då hjälpte det inte hur fint stationshuset eller lokstallet än var i Svenljunga. Även om det kom att köras med järnvägsfordon till och från Svenljunga även fortsättningsvis via spåranslutningen i Hillared till Borås-Alvesta järnväg. En järnväg som dock senare kom att förstatligas och så småningom bli en del av kust-till-kustbanan Göteborg-Kalmar och Göteborg-Karlskrona eftersom banan delar sig i 2 grenar i Emmaboda. Från år 1904 gick det faktiskt efter en utbyggnad att åka tåg från Svenljunga till Axelfors och där byta till Falkenbergs järnväg. Fast den var ju dock en smalspårig 3-fotabana förstås. Och inte en normalspårig järnväg som Kintsbanan eller Borås-Alvesta järnväg. Persontrafiken till Svenljunga, den fanns kvar till 1961. Och godstrafiken, den var faktiskt kvar ända till 1987. Denna stenbro i Svenljunga kanske är en av de vackraste i Västsverige. Och den lär vara omkring 200 år gammal och märkt med R, som ju fasta fornlämningar är. Jag undrar om någon bil någonsin har passerat på bron, då bron blev avsedd för fotgängare och cyklar redan år 1904. 1900-talet, det var ju ett århundrade då allt fler nyare broar kom att överta allt mer av trafiken. Inte bara här över Ätran i Svenljunga utan även i resten av Sverige. Det är väl särskilt lämpligt att en stenvalvsbro är R-märkt
när det var de gamla romarna som uppfann stenvalvet och använde detta i sina akvedukter, triumfbågar och andra byggnader. Under byggandet av valvet, när kilstrarna muras, så vilar valvet på en träställning som stöd. Och det vilar på denna till slutstenen, den mittersta stenen här i valvet, låser hela konstruktionen. Och stenbron här kan ju genom denna konstruktion bära en hel del tryck uppifrån. Men äter han som äter från sidan är det svårare att skydda sig emot. År 2022 så drabbades denna gamla fina stenbro av olycka, då den ju delvis rasade. Det var precis innan brons 200-årsdag skulle firas det. Sten åts upp av ätran. Då ska vi komma ihåg att bron sten för sten ändå nyligen har plockats ner och restaurerats. Och det var så sent som i slutet av 1990-talet det. När ätrans vattennivå stiger, då stiger också oron för att bron ska skadas. Så har det varit länge i Svenljunga. Intill bron står det en mycket gammal, fritt växande lönn, vars ålder kanske inte är så många år yngre än bron ändå. Lönnen är ett vackert, men kanske ändå en aning hemlighetsfullt träd ändå. Och den skuggar här och ramar in platsen. Och den är ju även ett hem för många insekter. Men om det finns någon lönndörr eller några lönnfack i dess stam, det vågar jag inte svara på. Och nära bron står även denna vägvisande sten som sedan år 1803 har visat vägen mot samhällen som Sexstrega på vägen mot Borås och Ulricehamn och Unnaryd på vägen mot Göteborg och Varberg. Fontänen här intill ger härliga effekter i ätrans vatten. Men nu idag är det regnet som har övertaget när det gäller att skapa effekter och även att ytterligare öka ätrans vattenmängd. Det är rejäla kedjor här som i normalfallet ska hindra fotgängare och cyklister från att ramla i ätran. Även om kedjorna nu inte riktigt kan fylla sin tänkta funktion. Denna kedja leder ju snarare rakt ner i ätrans vatten som den nu hänger. Det är ännu oklart om och när och hur bron ska restaureras. Men vi hoppas på att denna symbol för Svenljunga snart ska bli återställd och bli en fullvärdig bro igen. En bro som kan föra fotgängare och cyklister torrskodda över ätran. Ätran har en lång väg och äter ju en hel del på sin väg. Från Mossen, där i Gullered, och ända ner till Falkenberg. Nej, nu är det dags för en bit mat. Men inte sten idag, va?